Camilla Sendahl, and I am head of the Royal Djurgården Society, or Kungliga Djurgårdens Intressenter. And I'm Magnus Andersson. I'm head of the Royal Djurgården Administration, Kungliga Djurgårdens förvaltning. And we just got this from Greenpeace, and we're so happy to be part of this relay. We are at Royal Djurgården, Kungliga Djurgården, in the middle of Stockholm. This is a park, a green park, Stockholm's Green Lung, and it's a part of the first national city park in the world. But it's not only a park, it's a place for amusement, for culture, for restaurants, for almost 15 million people visit this place every year. And we realize that with tourism growing and tourism being an important business for the future, we have to think sustainable and in a better way. My name is Sarah and I work here at Nordiska museet on Royal Djurgården in Stockholm. And we opened our exhibition, The Arctic While the Ice is Melting, because the Arctic is such a big part of our Nordic countries. And whatever we do here affects the Arctic, and what happens in the Arctic affects our lives here just as much. So this exhibition is our contribution to the ongoing discussion about changing living conditions, both in the Arctic and in the whole wide world at the moment. Anna Nilsén heter jag. Jobbar på Vrak, museum av Rex, ett museum som precis har slått upp sina portar på Djurgården I Stockholm. Och idag har jag fått ta emot stafettpinnen och ska svara på frågan kring hur vi jobbar med hållbarhet när vi vill ge besökarna tillgång till det fantastiska kulturarv som finns på havets botten. Om man jämför med när Vasa bärgade så tog man upp Vasa och visar upp henne nu I sin fantastiska glans fortfarande på Vasamuseet. På Vrak så gör vi på ett annat sätt. Vi låter vraken ligga kvar på botten där kulturarvet bevaras som allra bäst. Men med hjälp av ny teknik så tar vi ner våra besökare och ger dem möjlighet att besöka de här fantastiska platserna som annars är väldigt otillgängliga. Jag heter Magnus och jag jobbar här I köket på Rosendals Trädgård. Och jag har fått Nordiska rådets miljöstafettpinne av Vrak som är ett museum här på Djurgården. De undrade vad vi gör I köket och när vi lagar mat här på Rosendal. Och vi försöker jobba så lokalt som möjligt. Vi följer säsongerna väldigt tydligt och vi odlar ju väldigt mycket själva här på våran plats. Men när det inte räcker till så gör vi väldigt många olika val och inte val som vi sätter upp på menyerna. Och nu vill jag skicka den här stafettpinnen vidare till Tekniska museet och med en fråga angående vad de ska göra för skillnad I rymden. Here in the exhibition Moving to Mars at the National Museum of Science and Technology, we get to be part of a space journey to our red neighboring planet. So, is Mars our planet B? Every year, hundreds of thousands of children and young people come here to the museum, and we have noticed how they increasingly have become more and more aware and engaged in climate and environmental issues. What is very hopeful with this is that they are also curious and focused on being part of the solution. And we want to encourage their engagement by providing new perspectives, making the complicated a little easier to understand and inspire them to innovative ideas. Okay, that was it. We are back where we started, outside the Nordic Museum here at Royal Djurgården, the Green Island in the middle of Stockholm. We are now sending this relay on from one island to another, Åland. Here it comes. I'm looking forward to, we all are looking forward to listening to your stories now. Bye.